Och inte minst ska det vara ett krav att man kan svenska så pass bra att man kan förstå den mottagaren som vänder sig till personalen. Igår, som nämnt, har jag träffat en man av vårdbehov. Och den här damen som jag pratade med, hon var en svenska och berättade om svårigheterna. Men det kommer också invandrargubbar som deltar i vården. Men den där mannen förstår dem inte, för att de behärskar inte språket. Det är inte konstigt alls att det blir frustration. Och socialdemokraterna talar inte värst mycket om vården. Våra äldre är värda allt annat. Det är inte cykelvägar vi behöver i stupighet. Vi behöver bättre vård och respekt. Väldigt många människor sitter ensamma i sina lägenheter och de kan inte komma ut. Vi behöver mer folk som besöker dem. Det är min målsättning. Att göra allt. Att våra äldre ska åldras med värdighet. Och visst, vad ska vi göra med de kriminella? Visserligen svenskarna kan vi inte skicka till Hawaii. Men däremot har vi många kriminella invandrare också. Vad ska vi göra med dem? Jag tycker att i Sverige delar man ut allt för lättvindigt medborgarskap. Varför inte göra så?